Tittarnas fina ord om Anna Brolin i Efter Fem. Anna Brolin är en både erfaren och omtyckt programledare i TV4. Efter söndagens sändning av Efter Fem hyllas hon stort av tittarna som utan tvekan verkar tycka att hon gjort ett bra jobb. Mängder av svenskar väljer att slå på TV4 under eftermiddagarna för att se Efter Fem. Programmet har blivit en självklar del av vardagen för många och uppskattas av ett stort antal TV-tittare. Där bjuds det på en blandning av nyheter, intervjuer och underhållning. Programmet ger en omfattande översikt av dagens nyhetshändelser och varierar i både ämnen och gäster. Programledarna som guidar tittarna genom sändningarna får ofta beröm i sociala medier för sina fina prestationer framför kameran. Ni är bara bäst. Under söndagen var det Anna Brolin som ledde programmet. I samband med sändningen publicerade kanalen en bild på henne och Filip Stiller Borrowicks på sin Facebook-sida, där de hyllades stort. Det råder ingen tvekan om att tittarna var glada över att just Anna höll i programmet. I kommentarsfältet överöstes nämligen både Anna och kollegorna av fina hyllningar. Äntligen är det dags för Efter Fem med Anna, Filip och Max 3 av TV4s alla bra programledare i Efter Fem. Här är TVn på, missar aldrig ert program. En trevlig fortsättning på kvällen önskas er alla på redaktionen. Ni är bara bäst. Härligt att Anna Brolin är tillbaka igen i Efter Fem. Hon och Axel Pileby sköter det bra.